Jag förstår du att det visar mig också och neden. Ja. Vad är det? Ett orkester i YouTube som heter Europe. Och det är så eisen ett särskilt läs som vi får nu, men jag låter det inte att. Hur ser det heter? To Find Canada. Och det då hörs till läge ofta. Ja. Kvar du hörs då? Hemma så vill ja, men är väl till en konsert. Minns du kvart konserten vi är kvar om det? Nej, jag tror inte. Nej, så mycket länge sedan. Men det är nu får vi bara leta och kanna. Och så lustar vi det till länen kanske. Together